Tälver till Storan att första flocksnämningarna är 20% färre i år än i fjol. Samgång om på helt är bättre. Lästramöjligare i förrjun kunde vända gångtna. Anstövan efterlyser Atlanten och röka långt fram i tydna än till nästa väl. Fyrste flokkor i Tórshavnar kommuneskola møttur i skolan vid Kongagøtu i dag for fyrste fer. Her mestjes det ikke nok til at 72 færre næmingar farner i fyrsta flokk i år enn i fjør. Tilsammans 678 næmingar farner i skola i fyrjon for fyrste fer i dag. Og i fjør var dette tallet 650. Här kan man säga att det är intressant, men grunden är här i år att det blev färre barn född i 2006 än det blev född i 2005. Det har förklarat det mesta av det. Folkatallet i fyrjon minka vid 500 senaste 4 årene. Hetta håast i fyrjon vera født omlai 200 folk flere enn ta dodja året. Men etter utlanda døma minkar hetta borar avloppe spekelega. Det är en tendens till att folk får sig färre barn. Istället för att få 3 så får det bara 2 eller 1 och det är sast 8. Fyrja landstøyre gjorde fyrr i år eina heldaratlan og skulle gjøre fyrjar til eit meira lokkande sted av byggva. Jeg var faktisk parser av sin verskattlandet. Jeg sier det sånn her fyldebølsen. Jeg går helt og kjolda gonger. Jeg vil si at i dag får vi vite at det er 24 færre nærmengar som blir første flott. Til sjåvande ikke en innslig støva, men fyrr i år funnet vi 16 dag at det var omgått omsøkende fråskapsend som akkurat i år. Betre omstøver til fråskaparsetren skulle altså gjøre det lokkande tja boraføren folket at vera verande i fyrjon. Vi kunne ikke gjøre noe vi at det 20% færre i det. Men det skulle gjøre det at vi kunne gjøre det at det var 20% flere kanskje 20. Og her av fråskaparsetren alfa mega, så her det unge aller helst, og det er det som skulle trygge hvordan folketallet framme. Harry. Og i heldaratlandene, folkaflyting og folkavøkstur det 33 oppskått om tiltøk som skulle settes til verk for å få folk å ståast i fyrjon. Nå i Ågesodja at nærmenganer i Nodja fyrsta flokket 20% færre enn i fjør, det urslit av vantande visjonen i Ågesodja. Det heldur Ågos anstøv på. Ja, jeg halte at en av høyårsaken at man ikke tyder den principiella visionæra avgjør politisk, kan man si at vi ser det som mål at vi skulle ha folkevøkst. Det mest at alle politiske avtøk som vi fremja, de skulle ha ikke næsta valg, men næsta atterlig fri eie. Tillsammans vera 6.846 nämningar i förska folkskolan kommande skolår. Det är 48 färre än farna skolår.